Så ni vet, det är en orkesterstudie ny, även om det finns några gamla ärade medlemmar här. Så jag tycker att en presentation är på sin plats. Och jag börjar, tror jag, här från vänster. Mannen som just nu står och byter gitarr här. Första strängbändare, ingen mindre än Sören Cederberg i Göteborg! Vänd dig mot publiken, Sören, och motta applåderna. Sådär ja. Bakom mig har jag en kille som för kvällen iförd glasögon. Han har nämligen blivit blind idag, så han gör ett jättejobb här bakom trummorna. Han har piskat skinn lika länge som den nu han är gammal, det vill säga 20 år. Oj, hallå? Så att han har verkligen utvecklat sin konst i 190. På trummen, Palle, Per, Otto, Isaksson är jättebra! Oj, ja, vad säger man med sådana gossar bakom sig? Vi har en kille här, står med båda männen på jorden. Stor och trygg som en stor brunbjörn. På bas, Jan Olander! Ja, det är härligt att höra att ni är med så här. Jag ljög förut när jag sa att jag hade fått ett hårsår på bröstet. Jag har nämligen inte fått det, men det kanske kommer snart. Han är 20 år, spelar keyboard och sjunger. Han heter Rickardsson med K-sista. Mannen från Årsta, Hans Gunnar Fred.